morgon, välkommen till Morningstar. Hoppas det är bra hos dig där hemma. Vet du vad, du ska få se något vackert. Kolla ner här nedanför. Här kommer massa vågor emot klipporna. Just nu blir det ganska lugnt här, men det är väldigt vackert att titta på. Nu, kolla! Tjusigt, eller hur? Vet du vad? Har du sett hotellet där uppe? Det ligger jättehögt upp. Nu kommer det lite bilar här. Vi står vid en stor väg. Så. Har du sett vad högt upp det ligger på klippan? Och havet är långt där nere. Det vill till att den klippan är stadig upp, så att inte hotellet rasar ihop. Tråkigt för alla de som bor där. Det har ju inte varit kul. Vet du vad? Jag tror de har kollat det väldigt, väldigt noga om den klippan håller. Annars hade man nog inte valt att bygga där så högt upp. Men det ligger väldigt vackert. Tänk vilken utsikt de har över havet. Och vet du vad? Man kan säga så här att Jesus, han är också en klippa. Han är ju inte en sten eller så. Men han är liksom trofast, precis som en klippa. Han står liksom där han står. Och det är bra. För vet du vad? Om vi väljer att stå på klippan Jesus, då är vi trygga. Då kan inget vatten blåsa bort oss och ingen vind kan ta oss därifrån. För hos Jesus, där är det bra. Och där är det tryggt och lugnt. Och jag lovar dig att han rasar aldrig ihop. Aldrig. Han håller. Han säger så här: jag är densamma igår och idag och imorgon. Och i all evighet. Det är grejer. Så håll dig nära Jesus. Och vi hoppas att det är en bra klippare där. Så ses vi imorgon. Hejdå!